I don't know. I think some Koreans have good chance, like maybe Linak or Hero have good shape. But I cheers more for Stefana and Kass. Because they greeners and maybe Sassy and Nani can show also good game. I think someone can go in top four. Nani or Sassy. So cheering for greeners. Vem vet, jag tror Linok kommer vinna. Varför? Därför att Linok är OP och har vunnit MLG 2 gånger i rad. Så det är dags att han tar sin första DO-titel. Min drömfinal vore Nanima mot Jadon. Jag tror att Gummo kommer vinna, för Gummo är helt sjuk i huvudet. Han är, även om han är svettig, så är han hur bra som helst på spelet. Gummo fighting. Jag tror att Gummo kommer vinna, för han har haft en jättebra streak i GSL senaste tiden. Och han är en fantastiskt duktig terran. Och han har nästan gått obesegrad i alla gruppstadier hittills. Jag är på Nanima, för han är the true champion. King of the North. Nani fighting! I think Verdi will win. I put 100 euros that Verdi will win Jadon in best of 3. Or is it 5? Anyways, I don't care. He will win. He's freaking beast. Lena. Why? He hasn't dropped a map yet in the tournament. He's destroying Grubby as we speak, and he just looks indomitable. Linok eller Gummo? Varför då? Det är de bästa spelarna här. This tournament's amazing. It's been so stacked. Jag tycker Jadon ska vinna. Han är bäst. So I think sort of a win, because unlike other Swedish players, he's not a diva.